Jo, det var väldigt bra äktenskap. Är du trött? Ja, jag blev ju... Hässans. Hässans? Ja. Ja. Mm. Och sen är det en sak som inte utrustad, och det är... Min morfar fick sin första stroke en vecka efter jag föddes. Han låg på sjukhus och sen så blev det bara värre och värre. Efter några år så fick han ett till stroke. Han åkte in till sjukhuset och var där rätt länge. Och sen så har vi alla sett han dö långsamt framför våra ögon. Vad har du upplevt med dementa personer? Som undersköterska har jag jobbat många år med demens. Oftast pratar man om åldersdemens, men jag har jobbat med andra förgreningar också. Det brukar ju te sig att de har svårt att komma ihåg saker. Vilket gör att man får prata kortfattat till dem, ge dem korta kommandon. Många gånger är de mysiga, lugna. Men jag har även jobbat med dem som är både aggressiva och har dödsångest. Jag har jobbat med psykosomatisk demens, vilket gör att det finns olika psykiska sjukdomsbilder. Vilket gör att man får behandla dem på ett helt annat sätt. Målet är ju att de ska få känna trygghet och ro. Och är du stressad eller upprörd på något sätt så visar det sig ganska tydligt. De känner av hur jag mår med en gång egentligen. Och de blir väldigt oroliga. Hallå? Ja? Min morfar var den snällaste, den omtänksammaste, den mest ödmjukaste människan jag någonsin har träffat. Även om man har brist på sånt som en frisk människa har, så är morfar fortfarande fantastisk. Han har kämpat med detta nu i 17 år och han lever fortfarande. Hur var ditt äktenskap innan Gunnar fick sin första stroke? Jo, det var väldigt bra äktenskap. Vi var mycket snälla mot varandra och åkte mycket på semester. Och vi dansade och spelade boll och golf. Och vi hade väldigt trevligt och roligt ihop. Och sen hade vi en stor trädgård som vi gjorde fint i. Och så där, så vi rullade på bra. Vet de hur de mår? Jag tror att de känner atmosfären. Är den stressad undersköterska så blir de också stressade. Jag tror inte de är medvetna om sina känslor på det sättet som jag och du är. Mm. Och sen är det en sak som inte utrustad, och det är... Vad var din första reaktion när han fick sin första stroke? Jo, jag blev ju lite rädd då. Vi åkte ju med detsamma upp till sjukhuset. Och sedan fick han stanna där om en vecka. Hur var han när han var ung? Ja, han orienterade. Och var väldigt duktig i det. Och han åkte Vasaloppet. Ja, det gjorde han sen vi var gifta. Och sen så var han med allt möjligt. Roligt. Hur länge var ni gifta? I 59 år. Hur gammal var ni när ni gifte er? Jag var 23 och pappa var 26. Hej. Titta, nu ser du lite glad ut. Hallå? Jaså? Hallå? Jaså? Jag ville bara säga som ett avslut på min dokumentär att familjen går alltid först. Kom ihåg det, för man vet inte hur länge man har den kvar.